Tjena allihopa, då var det dags för ännu en lansering av en innebandyklubba, STL Bamboo 5. Och vad är nytt då tänker ni, förutom den fräcka färgen? Det är så här, STL Bamboo 5 har 29 flex. Det vill säga att den är några millimeter mjukare i flexen, 3 mm mjukare än STL Bamboo 4 och än vad STL Bamboo 3 hade. Utöver det så är det inga jätteskillnader mot tidigare varianter. Designmässigt lätt grepplinda, ni får välja lite olika blad. Priset är special, men det återkommer jag till. Ja, ni har sett eller grym design. Jag hoppas att färgerna gick igenom på ett bra sätt. För det här är en fullträff. Priset är satt till 999 kronor i kampanjpris. Men under denna veckan har ni specialförbeställningspris. 899 kronor fram till söndag kväll. Det kan vara läge och smälla till, kanske. Om man gillar designen, om man gillar 29 flex, om man gillar lätta klubbor med bra balans. Leverans är satt till september i nuläget. Det är det enda jag vet. Vidare leveranstid kommer uppdateras på hemsidan. Det är många av er som har sagt att ni vill ha en STL Bamboo 29. Och vi lyssnar ju på er. Självklart. Klart vi gör. Ha det nu gött allihop.